välkomna tillbaka ska ni vara till en ny vlogg. Idag ska ni få följa med mig, mamma och pappa till Dubai. Det ska bli så otroligt jävla skönt att bara komma iväg till värme och bara ha lite semester, fota massa snygga bilder, vlogga. Ja, det ska bli jävligt kul helt enkelt. Och ni ska självklart få följa med. Så jag ska börja bege mig mot en flygbuss väldigt, väldigt snart. Och sen ska jag möta upp mamma och pappa på Arlanda. Men jag har lite tid över så jag tänkte bara gå igenom min packning lite fort. Alltså det här är ju verkligen jätteorganiserat för att vara mig. Vi börjar här. Här har jag några väldigt glittriga plagg som ni ser. Det här är nämligen plagg från min kommande partykollektion tillsammans med Naked som släpps i december. Så de här ska jag försöka fota i Dubai så jag får några riktigt snygga bilder. De här smyckena är också från den kollektionen och sen senare de här skorna. De här kan jag tyvärr inte packa med mig för de tar lite för mycket plats, men alltså wow. De här släpps också i det droppet. Sen har jag med mig 4 par skor, jag har lite solbrillor. Oj, bra. Lite random smycken jag har packat med. Sen ska jag bara slänga i allt i den här lilla boxen. Sen har jag all elektronik här på sidan. Jag vet inte om det är samma med alla flygbolag, men med Emirates som vi flyger med idag så får man inte ha någon elektronik i liksom själva bagaget som man checkar in. Och sen har jag bara tagit med mig massa kläder som jag kommer fota på Instagram och ni kommer få se vad jag har på mig i vloggar och så det behöver jag inte visa. Jag har lite smink och jag hatar necessärer så att jag har typ bara packat i en sån här plastpåse. Här har jag också packat i typ en kartong. Lite hudvård, ansiktsmask, tandborste. Det här är det enda jag använder mot finnar och det enda som funkar för mig. Så att det här är tips. Jag har lite hudkräm, ansiktsolja. Och det här är såna här typ bruna soldroppar. Så man droppar typ 2-3 såna här i sin hudkräm. Och så får man lite färg. Sen här under har jag lite träningskläder för att min familj är någon form av psykopater som alltid ska träna på semester. Ja. Jag kan gå igenom mitt handbagage lite fort också. Här ser ni min outfit också. Jag tog bara på mig den absolut största hoodien jag kunde hitta. För att jag fryser alltid så mycket på flygplan. Sen har jag lackbyxor. Och de absolut största sneakersna som finns från 80s. Men handbagaget. Okej, det här är absolut inget speciellt. Men kom igen, det blir kul. Har jag ens visat den här väskan? Om inte, så här har ni min nyaste väska från Valentino. Så jäkla snyggt. Hur som helst, vad har vi här i? Först och främst, pass, såklart. Jag har solpiller, p-piller. Tuggummi. Mobilladdare, brukar finnas uttag på planen. Det absolut viktigaste, AirPods. Alltså det här är typ viktigare än passet, alltså... Och sen har jag bara alla mina bankkort och typ körkort, ja men företagskort. Och sen har jag bara ett litet läppbalsam från Dior. Och nu drar jag. Fan vad kul. Häng med. Så va. Hej mina bästa bröder. Hej. Nu är vi framme på Arlanda och vi har tagit oss igenom säkerhetskontrollen. Pappa fastnade dock i den för att han hade en skruvmejsel i väskan av någon anledning. Men vi tog oss ur det. Så nu sitter vi här och har köpt lite lunch. Jag vet inte om jag har nämnt vad klockan är någon gång i den här vloggen. Men den är i alla fall 14.02. Så det var en väldigt chill flygtid. Men nu ska vi väl käka. Jag har tagit en lasagne med väldigt mycket sallad och ketchup såklart. En cola light igen för de hade inte zero. Mamma har en räksallad. Ni som vet, ni vet. Och pappa har, varför har du sallad? Ja, men, jag vet inte. Nej, inte jag heller. Det är panik som frågar vad ska ja. Using the envelope in your seat pocket. Welcome on board. And welcome to Arlanda.
depending on the traffic, we estimate landing around 15 minutes from now. We should take off and ground around 20 minutes past midnight at local time in Dubai. The weather is reported to be good, clear skies, just a light wind, and I think 28 degrees centigrade. I hope you have a nice flight today and hope to see you more members that come soon again. Okej, vi är framme. Känner ni igen er? Vi har ju bott på det här hotellet tidigare, så om ni följde mig, när var det? I mars i år, så bodde vi på samma hotell. Men då var det bara jag och mamma, nu är ju han med. Så jag behöver inte göra någon ingående hotel tour, för ni har ju redan sett det förmodligen. Det är en liten minibar, tv, två dubbelsängar, en fin spegel och sen är väl det mest ikoniska med det här rummet badrummet och det guldiga badkaret. Kommer ni ihåg det här? Så himla skönt att vara framme. Vi bor som sagt på Five igen. Och det är lite tidsskillnad här. Som ni kan se så är det en 23 i Stockholm och här är det 02. Så att vi ska ju försöka lägga oss så fort som möjligt, även fast jag känner mig inte så här skittrött, men jag ska vara uppe och redigera lite också, så att det blir bra. Innan jag lämnar det så tänkte jag bara ge ett låttips. Eller artisttips. Jag har lyssnat på han hela flygresan. Här har ni han. Han heter Louis Capaldi. Aldrig hört talas om, har ingen aning om vem det är eller vad han gör på fritiden, men han har sjukt fin röst. Det är nästan så låtarna är typ lite deppiga, men ja, jag blir lugn av dem. Så här är min nuvarande favorit. Someone You Loved. Sen har han också den här, Bruises. Och till sist den här, Lost On You. Det var mina låttips från mig till er. Och nu vill jag ha era bästa Dubai-tips. Om ni har några. Det kan vara allt ifrån restauranger, shoppingen har vi nog ganska bra koll på. Aktiviteter, alltså jag vet inte, vi har bokat den här ökensafarin. Men det är liksom allt, sen har vi alla dagar fria. Så om ni har några förslag så skriv dem jättegärna nere i kommentarerna. Nu ska vi göra kvällar, jag ska redigera och sen ses vi imorgon med en heldagsvlogg från Dubai. Hej då!